Hej och välkomna till Pars och Olivia. Idag är inte Olivia här, så jag vet inte. Idag tänkte jag att jag ska testa och köra den nya huvudteknikbilen. Där ni skriver som exakt. Så sticker vi dit där. Vackra skapet sen. Så min pappa gjorde lite fel när jag gör det. Vi kan få inte köra den. Det är viktigt. Här är den där. Jag önskar att den går på så att inte filma den mycket enklare. Så istället, eftersom inte jag har en GoPro, ni kommer få se när jag ställer undan den här. Där kommer jag placera den. Ni tittar sig inte nu. För allt jag vet inte. Nu ska jag få kranen och titta lite till vänster. Höger. Från där hållet till höger. Där. Nu får ni bara se i rötten av den. Nej, kran. Nej, jo. Nej. Där ja. Det här kanske på däck. Är så mycket jag kan. Eftersom jag filmar på min iPad kommer det här bli jättesvårt. Nej. Jag tror inte det skulle kunna. Nu. Nej. Stilla bilen. Ser ni däcken? Jag trycker på den här knappen. Här. Den där. Upp är vänster. Ner är höger. Fram, bak. Som sagt, vet kranen funkar tyvärr. Benen funkar inte. Pappa gjorde någonting fel och det var någonting med växeln. Det här, jag har så tur att det här är precis så det funkar. Nu ska vi bygga ett hinder. Så att om ni önskar det här är numret. Förlåt men egentligen är det numret är 42070. Det är koden om ni vill ha det här. Kan ni köpa det. Eller om ni önskar på er önskelista. Klicka in. Det här är mest realistiska bilden. Först
Kör filter. Det blir nej. Nej, sluta. Däcket satt fast köttet så fick jag om. Nej, eftersom det här är så konstigt så då bara det här testet. Nej, kommer på vicka! Skruvmedel. Ja. Kör det. Nu. Batterier. Tunga. A plus, det är här. A plus och A. Batterier. Kablar. Det sablar kablar. Titta! Vi går i köket käkare. Och nej, kranen! Åh! Titta! Kranen står så här och kör förbi. Jag är så jäkla rädd att jag ska misslyckas. Jag har inte ens kört med mig om ni vill vara lite. Nu gick mamma in så kan gå in i köket. Okej, mamma vill det gå. Vi får gå över tröskeln. Där är det här. Det där. Och nej, kom han ramla. Tratthål. Det har varit en bättre vinkel. Så ni vet tittare, när det blir sommar ser vi på det här att ni kör offroad. Ja. Bra. Det är en bil utan maskhabel. Jag vet inte att kranen kunde ha funkat. Då kunde jag ta upp maskhabel. Min vän, han satt på kalas. Så han gjorde det.
Så tänkte jag gärna kalla det. Mitt finger! Mitt stort alltså. Jag kör igenom det där. Jag kör igenom mitten av stolarna. Skriv i kommentarsfältet om ni hade velat haft den här, men inte trasig. Det här är det knepigt jag. Jag är en bilexpert, men jag tror det här är rätt. Nej, det är inte bra. Jag tar ju inte satt. Från elementet turbo! Nej, det är det inte. Min vän, han sa att han tror att han får 20 stycken. Nej. Nu får jag fixa det här. Så att knepiga situation. In i förrummet. Och min dator. Vad filmar med hem? Och det jobbiga är att filma min iPad. Det är jättesvåra. För det är inget ställe att sätta det här. En GoPro hade varit mycket enklare. Skriv i kommentarerna utan att fuska om ni tror att jag hade kommit förbi det här. Nej, det gör jag inte. Nästan. Okej, nu avslutar vi videon fast min legotråd inte vill lyda min order. Så nu ska vi avsluta videon. Men glöm inte att tumma upp och prenumerera så ses vi nästa avsnitt.